Enklare Juridik är en juristbyrå som arbetar mycket med privatjuridik. Och det innebär ju den vanliga människans juridik för det mesta. När en ny kund hör av sig till oss, då svarar vi alltid inom en arbetsdag och lämnar en inledande utvärdering. Och den är helt kostnadsfri. Den gör vi liksom för att vi själva ska få en uppfattning om ärendet och se om det här är något som är värt att driva vidare. En traditionell jurist jobbar ju ofta mot timpenning. Och det kan vara väldigt svårt på förhand att då lämna en prognos om vad man kommer att fakturera i slutändan. Vi ger alltid ett fast pris på alla våra tjänster. Så kunden vet innan vi tar oss an ett ärende vad de kommer att betala. Vår övergripande vision är att vi ska kunna hjälpa till med all juridik som har att göra med privatpersoner och småföretag. Så vad gäller privatpersoner så är det ju ofta familjerättsliga frågor och sånt som har med bostäder att göra. Det kan vara att ett lån som inte har betalats tillbaka. Då ställer Enklare Juridik upp med att driva in det lånet. Det jag tycker om med familjejuridik är att man får en ganska personlig kontakt med klienten och att man kan vara till hjälp och stöd i oftast ganska svåra och smärtsamma livssituationer. Man kommer ju väldigt nära kunden och får hjälpa dem i ett ärende som ofta betyder väldigt mycket för dem. När man får det förtroendet så vill man ju alltid få kunden att känna sig trygg. Det gör vi genom att själva alltid förhålla oss sakligt till själva situationen men ändå ha en personlig touch i vår kommunikation. Även företagsjuridik är en väldigt viktig del av vårt tjänstutbud. På företagssidan så jobbar vi mycket med fordringstvister. Alltså att man har skickat en faktura som man inte får betalt för eller tvärtom. Vi jobbar också med att hjälpa bostadsrättsföreningar med alla möjliga typer av tvister eller stadgeändringar. Jag startade den här byrån för ett par år sedan tillsammans med min kompanjon. Så vi vet ju exakt vad det innebär att börja från noll och att verkligen vara osäker på om ens företagsidé kommer bära eller brista. Vi tenderar att få väldigt bra respons från våra kunder, vilket man kan gå in på Trustpilot och se. Jag brukar få blommor av mina kunder. Den stora fördelen med vår betalningsmodell är att man i förväg precis vet hur mycket man kommer att betala. Personligen så tycker jag att vi sticker ut på ett positivt sätt genom att vi är väldigt tydliga med hur vi debiterar för våra ärenden.